God morgon och välkomna till Uppsnack Stryktipset med mig Mattias Folkesson och Anders Limpar och Bobby Friberg Kroos. Hur är det, grabbar? Mycket bra, tycker jag. Det är fint. Ja, härligt. Vi är faktiskt inne på sista avsnittet av Uppsnack Stryktipset för, ja, innan sommaruppehållet. Så, lite vemodigt, men det här ska nog bli kul ändå, va? Absolut. En svår kupong igen. Absolut, det här är ju faktiskt en jäkligt tuff kupong. Vi har... Tre svenska matcher, fem matcher för Division 1 norra och fem matcher för Division 1 södra. Så det har inte varit helt enkelt, men känns ändå som... Jag känner mig självsäker. Ja, du gör. Du har ju har haft 13-4 gånger va, i år va? Ja, exakt. Så du är stor favorit. Det roliga är att vi har tippat emot varandra rätt mycket, speciellt de första matcherna som vi ska gå igenom sen. Ja, jag tycker vi kan börja med bara gå igenom lite vad som hänt i veckan och diskutera Copa America. Det var ju sista omgången i gruppspelet där brassarna löste avancemang efter att man besegrade Peru med 5-0. Sen så spelade man kvartsfinal igår mot Paraguay, Bobby. Ja, igår. Det var nu i natt, satt upp och kollade på matchen. Ja, du kom hit skitsur att det var en tråkig match. Ja, jag offrade liksom... två timmar av mitt liv, uppe till runt halv fem. Och det, nej, brassarna, de löser inte det här tyvärr. De vinner inte den här turneringen, kan jag säga, inte med det här laget de har. Nej. Det är för kantigt, om man kan säga så. Det blev alltså 0-0 mot Paraguay, sen så kunde man avgöra på straffar. Och vi kollade lite highlights innan, det såg ut som att man hade jäkligt svårt med att skapa de här riktiga chanserna. Ja, alltså Paraguay har gjort det bra, varit fina i turneringen. Sett några deras matcher mot Argentina, jag tyckte att de var bra. De har varit coola, de stängde mitten så in i helvete för brassarna. Så brassarna fick bara köra kantspel, vilket ska vara en fördel för brassarna med deras kantspel som de har. Men de löste det inte. Sen hade man tur att vinna på straffar. Ja, så Brasilien är vidare till semifinal. Sen så är det ju... andra kvartsfinal, det är Venezuela-Argentina ikväll. Argentina som alltså, de hade lite kniven mot strupen i sista omgången där, men fick hjälp av Colombia som slog Paraguay och sen så vann man mot Qatar. Och Venezuela spelar nu mot Argentina ikväll 21-0 och sen så har vi Colombia-Chile, en riktigt fin match imorgon natt, och sen så har vi även Uruguay-Peru lördag kväll. Så det är gäng roliga matcher i Copa America nu. Vi tog fram oddsen lite och i och med att Brasilien redan är i semifinal och för att de redan har varit favoriter så står de i 1,91 nu. Men sen så är det ett rätt stort klapp vilka som ska vinna turneringen. Uruguay, Colombia och Argentina är därnäst med typ 5,35, 6,55 och 7,43. Du tror inte Brasilien vinner. Vilka tror du vinner? Jag tror att det kommer stå mellan... Colombia ska ta sig vidare just i natt mot Chile. Ja. Det kommer bli en tuff match för Colombia. Chile som har haft sin gyllene generation, lite ålderstiget, men i den här turneringen är Chile alltid bra. Så att Colombia måste ta sig vidare från den här. Gör de det så blir de riktigt farliga. Men jag tror på Uruguay stenhårt. Såg matchen just mot Chile i gruppen. Där var de riktigt bra alltså. Magiska defensivt också. Det är det de kommer vinna turneringen på. Ja, jag såg faktiskt den också. Det var, jag håller med dig. De spelar uppoffrande alltså. Det är mycket, mycket blocks och det är hårt hemjobb från liksom, offensiva spelare. Jag gillar det starkt. Limpan, vilka vill du se i finalen? Jag säger så här, jag såg Argentina mot Qatar där. De hade fått så jäkla mycket skit att de spelade så långsamt. Nu gick det undan lite grann och jag tyckte att Messi såg mer involverad ut. Jag tar Argentina som en outsider. Det kan låta verkligen märkligt, men de har ju varit så dåliga så de kommer bara bli bättre och bättre. Jag tror att man kör över Venezuela här nu av bara farten. Sen får vi ju se. Jag tror att det kommer bli mycket kryssmatcher framöver här då, och lag som vinner på straffar, för det ser ut som att planerna är väldigt dåliga för de här, för deras teknik, så att det hoppar och studsar och så vidare. Men om jag måste välja så kör jag Argentina då, och vinna finalen på straffar. Och drömmotståndare? Ja, jag tycker ju om Uruguay med alla deras stjärnor och nu har jag inte riktigt koll på om man kan få dem i semi eller final, men blir det så, då vill jag Argentina och Uruguay i final då.
Ja, intressant. Jag såg också Argentina Qatar och det var precis som du sa. Det kändes som att de släppte lite på bromsen och bara gasa. Men det som jag tyckte var tydligt då var det som att Qatar kom ändå till rätt bra omställningsläge i och med att man chansade så mycket. Och jag var väl inte jätteimponerad av Argentinas defensiv. Jag tror att om de fortsätter med samma taktik så tror jag att de kan bli straffade. Men vi får se. Alltså kommer Messi igång så är det ju ett ordentligt lyft. Vi går vidare då. Vi har, förutom Copa America, så har vi ett dam-VM där Sverige, ja, eller Hedvig Lindahl blev stor matchhjälte med sin straffräddning mot Kanada. Den såg du också? Ja, jag såg den också och hon har fått otroligt mycket skit. Hon är väl kontraktslös också, jag förstår, och vill hitta klubb. Och den straffräddningen, hon ligger ju raklång och det var ju tungan på vågen. Men jag tycker också att Sverige spelade ganska frejdigt, om man så får säga. Nu möter man Tyskland som är stor favorit. Det här blir ju en svår uppgift, men man ska alltid spela matchen som man brukar säga och tjatar om. Men det blir tufft. Men kommer man till kvartsfinal tycker jag ändå är bra. Sverige står just nu som det är ett lag som har högst odds till att vinna turneringen. Det kommer bli en tuff match, men... Ja, matchen ska spela som sagt. Bobby, du har lyft lite för Italiens defensiv, men du håller väl USA eller Frankrike som favorit? Eller nej, England var det du sa, va? Ja, jag såg England igår mot de norska damerna. De spelar riktigt bra fotboll, alltså. Kan de hålla i det? Ja, det är frågan. Det är ju USA eller Frankrike som är de klara favoriterna. Och de möter varandra idag i en kvartsfinal. Ja. Det laget som tar sig ur därifrån blir nog extremt farliga. Och jag tror Frankrike löser det då. Ja, spännande. Det är faktiskt USA som är favoriter på till att vinna matchen. Men Frankrike är hemmastöd och de har ju väldigt mycket duktiga spelare också. Så att, ja, det kommer nog bli en jämn match. Efter omstart i Allsvenskan också. En match som har spelats, AIK mot Norrköping. Lite förvånande resultat måste jag säga. Jag trodde AIK inte skulle förlora matchen. Man torskade med 2-0. En rätt jämn match skulle jag säga. Där man mycket avgjordes på det röda kortet och att man missade lägena. Jag vet inte riktigt där. Jag håller med dig där. För jag var på plats och såg matchen. Ja. Och så utspelade som AIK vart i andra halvlek innan det röda kortet. Och också stundtals i första halvlek. Det är bland det bästa jag har sett Norrköping spela. De höll bollen, de var riktigt kaxiga, de visste självförtroende. Nu kom ju Sebastian Larsson där helt fri och kan göra 1-0. Då en helt annan match. Men fotbollsmässigt så var de totalt överlägsna, Norrköping, och värdiga vinnare. Sen kommer det här röda kortet som är solklart och två hörnmål. Nyman, vad heter han, va? Exakt. Så att, nej, jag tycker den här matchen var helt rättvis där, som resultatet visade. Och AIK hade 6 raka innan på hemmaplan och fick bekänna färg. Nej, den här, det var en bra match, var lite sämre resultat för AIK bara. Bobby, Norrköping, kollade du matchen också? Det gjorde jag. Ja. Vad har du att säga om matchen själv? Håller du med Limpan? Ja, det gör jag. Sen jag är med det lite. Jag tyckte också att det var en ganska jämn match innan det röda kortet. Men Norrköping ser ut som att de har hittat tillbaka lite till sin identitet. Oavsett vilket lag de möter på bortaplan så spelar de sitt egna spel istället för att leva lite på omställningen som man tycker att de, som det har sett ut de andra matcherna nu när de kommer på bortaplan mot topplagen. De dikterar tempo. Och jäkligt ovanligt att de gör Totte Nyman får göra 2 på hörna. Men får de igång Totte Nyman nu på hösten så är det ju ett otroligt lyft. Liksom. Ja, osäkert vad som händer med Jordan Larsson om han stannar eller inte. Men säg att han är kvar och Totte Nyman kommer igång. Ja, men då finns det ju helt klart chanser att man kan vara med och utmana om andra platser i alla fall. Nu, just tack vare vinsten nu senast så skiljer det bara 3 poäng upp till Djurgården. Ja, men de är med nu. Ja. Så men kul för Allsvenskan, mindre kul för AIK. AIK som nu har Malmö i helgen. Vi kan snacka lite mer om den sen. Men ja, sen så har vi haft lite silly season i veckan också. Lindelöf till Barcelona. Härligt. Hur mycket sanning finns det bakom det, tror du, Limpan? Nej, alltså, jag tror att 70% av den här silly season är ju bara rykten så att säga då. Men Lindelöfs start i United var ju urusel. Sen har han visat på en enorm mental styrka och vänt alla belackare. Och tror jag fick årets spelare i
United. Nej, men Shaw så fick det. Men jag tror att Lindelöf kom nominerad. Han kom två år och sådär. Men varför inte? Alltså, han är ju en av de bättre mittbackarna i Europa, så varför kan det inte gå till Barcelona? Det vore roligt. Mm. André Gomes köps loss från Barcelona till Everton. Han var ju där förra säsongen. Ja, vi jublar. Vi är uppe i Everton. Han har ju varit riktigt jäkla bra. Det är en spelfördelare som vi behöver. Vi behöver lite mer, men vi börjar med honom. Och var riktigt bra för oss. Mm. Och Daniel Alves, free agent. Ja. Han har flaggat för Premier League. Ja, fint. Då väljer man ett topplag som han alltid gör när han plockar lite City. Lite medaljer. Ja, vad har han varit nu alltså? Då har han varit i Barca, Juventus, PSG. Och Sevilla. Och Sevilla. Ja, men jag tänkte i topplagen. Ja. Alltså, så kliver han in till, till City. Petar Kyle Walker som precis kryddar på nytt. Ja, det finns en möjlighet. Han gillar ju att hämta, han gillar att plocka klubbar där han kan hämta lite medaljer. Hans prisskåp är ju unikt, får man ju säga. Ja. Spännande i alla fall. Jag tycker att det är jäkligt roligt med silly season. Även fast det är mycket skitsnack, så det är ändå kul att få liksom, ja, men fantisera att den här spelaren ska komma till klubben eller oroa sig över att den här spelaren ska lämna. Det tycker jag är rätt charmigt. Men nu tycker jag att vi börjar snacka lite stryktipset. Den här helgen så spelas det på lördag. Förra helgen var det söndag, men nu är det lördag. Och de första tre matcherna är från Allsvenskan. Och det är just de jag tänkte att vi ska snacka upp. Och vi börjar med Östersund, Göteborg. Östersund som har hade en helt rätt knackig första del av säsongen. Ligger 10, 3 vinster bara på 12 matcher. Ja. Och inför uppehållet så hade man bara 3 poäng på 6 matcher. Så det var nog rätt lägligt att man gick på uppehåll. Göteborg, som alla vet, har stått för en jättefin inledning. Överraskat med både bra spel och resultat. Mm. Och, men när det är sånt där uppehåll och lagen har fått samla krafterna lite, då är det rätt svårt. Jag tycker det är rätt ovisst. Och det kan vi se även på hur vi har tippat. Bobby, du spelar 1-2 här. Limpan, 1 kryss. Och jag, kryss 2. Bobby, vill du börja snacka lite om hur du resonerar? Mitt resonemang är att jag tror inte att någon av lagen förlorar den här matchen. Det är som du säger, det är alltid intressant när lagen kommer tillbaka från ett, speciellt ett sommaruppehåll när man bara har 2-3-4 veckor. När man får finslipa lite på detaljen inför hösten. Det ska bli intressant här nu. Jag är lite... lite sugen på att se Göteborg här nu när Nygren är borta. Mm. Nu får ju Vibe större möjligheter framåt. Det är han som ska bära det här laget nu. Mm. Vilket han definitivt kan axa. Han är ju den typen av spelare. Mm. Och som du säger, Göteborg har ju... ja, de har ju skärmat alla i år. Jag gillar att titta på dem. Mm. Vilket gör ont när man är gejsare. Men jag tycker de spelar en riktigt fin fotboll just nu. Ja. Jag gillar det jag ser. Jag tror faktiskt att de vinner den här matchen, som jag ska välja. Östersund som har en hel del spelare borta. Några på afrikanska, några kontrakt som har gått ut. Mm. Lite skador. Mm. En Ayers, var Kyve inte är där, han vill bort. Som är deras bästa spelare framåt. Islamovic är avstängd. Ja, det är, herregud, det är många spelare som har saknat. Nej, men vi kan bara rabbla upp lite snabbt. Man har alltså sin målvakt Keita på afrikanska, Mamukibi, afrikanska mästerskapen också. Tesfaldi Tekki som har varit en av, han har varit riktigt bra i Östersund tycker jag. Han är tillbaks i Belgien efter låneperioden som avslutats. Och sen så Islamovic som sagt, som jag tror är lagets bästa målskytt, som är avstängd också. Så det är klart det är så tapp. Men det som ska sägas är att Göteborg har också en del spelare borta. Man har Benjamin Nygren som har lämnat, Jons Barni som har avslutat kontraktet. André Kalisir klev ju av skadad i den sista matchen och osäkert om han spelar. Samma med Sebastian Olsson. Och sen även August Erlingmark som skadade sig i träningsmatchen i genrepet inför återstarten. Men, ja, så det är lite, båda lagen har en del spelartapp. Däremot så håller jag Göteborg som att de har en bättre trupp. Jag har ju spelat kryss 2. Jag tror inte att Göteborg... jag tror att de får med sig någon pinne här i alla fall. Och sen så tycker jag att det är så stor skillnad på Östersund idag jämfört med hur det var för 1, 2, 3 säsonger sedan. Liksom. Känns som att den här kulturen i dem håller på att försvinna. Identiteten. Lite som det här med United.
Ja, man ska dra de växlarna. Ja. Limpan, du då? Du tror ju, du går ju emot oss lite, i alla fall går emot mig. Du tror ju på Östersund och spelar ett kryss. Ja, alltid efter uppstarten så då är det ju svårt för lagen. Göteborg, vårens lag då, att hålla upp den här farten. Nu tappar man en av sina bästa spelare, men många avstängningar som ni har berört. Jag kan se att det här är ett singelkryss. Jag tippade det från början. Jag till ettan på Östersund, för den är lite halvrolig. Det får bara avbryta det. Det är jävligt roligt där, för att vi har ett speltips på hemsidan som är just kryss. Mm. Och sen så har spelat, det är Johan som spelat Home No Bets. Mm. Så att skulle Östersund vinnas får man pengarna tillbaks. Mm. Det är ett roligt spel. Fortsätt. Nej, men återigen, jag ser det som en 50-50 match här, och ni har ju inte missat någonting i era analyser. Så att jag lägger på ettan där bara för lite halvroligt för kupongen. Det som ska sägas också är att vi har ju fört en maratontabell hela säsongen, och inför den här sista gången så leder jag med två poäng över dig, Limpan. Ja. Så vi har ju behövt gamla lite kanske också. Ja, det har vi gjort. Vi går över på Falkenberg-Elfsborg. Det är bottenlaget Falkenberg som får besök av Elfsborg som haft problem på konstgräsmattan, men som jag ändå tror kommer kunna greja det här. Tittar man på spelmaterialet på trupperna så tycker jag att det är en rätt stor skillnad på kvalitet. Elfsborg har mycket individuell kvalitet med många duktiga fotbollsspelare. Falkenberg är mer kända för att starkt kollektiv och jobba hårt. Och de kan absolut gneta till sig en poäng här, tror jag. Men jag tror inte man får med sig mer än en pinne. Ja. Det är roligt att du säger det, för det här, jag tänkte börja den här kupongen med två kryss. Ja. Det har man ju aldrig gjort, alltså typ kryss då. Men återigen, nystart. Falkenberg kan mycket väl chocka med sitt kollektiv, som du säger. Elfsborg är i grund och botten ett bättre lag, men de har lite knack i form, tycker jag. Mm. Innan uppehållet då, självklart. Nej, jag lät på en etta här, för det är lite halvroligt tycker jag. För det är många, många som kommer gå på Elfsborg på raden. Mm. Bobby, du är med mig i alla fall. Kryss två. Ja, det är jag. Alltså, det är kvaliteten på trupperna tycker jag den är ganska stor här. Vi har ju tagit fram det flera gånger just med Elfsborgs offensiv som vi tycker är jäkligt intressant. Mm. När de får igång det, då är de riktigt bra alltså. Mm. Jag har ju matchen mot Sirius borta här, där de spelar riktigt fint framåt. Alltså. Det är alltid den matchen som återspeglas. Mm. Speciellt när de möter lagen som de ska slå. Som den här matchen mot Falkenberg. Jag tror att de vinner den här matchen. Men varningsorosmomentet för mig, det är egentligen två saker. Dels att man spelar på gräs. Man har ju haft problem på gräsmatcherna. Men det är oftast också så här, gräsmatcher när det har varit en dålig plan på tidig säsongen och sådär. Mm. Nu kan jag tänka mig för sig att Falkenberg typ, det är nog bra. Ja, men jag tror inte de vattnar planen. Det är en klassiker, ja, typ att ett bottenlag vill inte att det ska gå snabbt mot ett lag. Nej, men de måste gynna dem själva. Jo, jag vet. Men jag har varit med om det här själv. Tränare som sagt till vaktmästaren att ge fan i att vattna planen. Vi måste dra ner på tempo den här matchen. Jag kan tänka mig att Falkenberg gör något liknande. Det får man ju veta innan man tippar detta. Ja, exakt. Snacka med vaktmästaren. Ja, har du några kontakter? Alkoholfri arena eller vad nej, men det andra orosmomentet är faktiskt att man har en del spelare borta. Man har Simon Strand avstängd, Gustav Henriksson avstängd, Stefan Ishizaki skadad och avstängd. Mm. Och Jonathan Levi skadad, så det är en del spelare. Falkenberg har egentligen Mathisen som är borta på grund av skadad. Karl Johansson tror jag kommer komma till spel. Haft en stukad fot. Nej, men så jag tror i alla fall, jag hoppas ju på krysset klart, för jag tror det är en lägre procent än vad tvåan var. Jag tror inte att Falkenberg mäktar med en vinst. Alltså, det har sett lite för trögt ut den här säsongen, faktiskt. Så går vi över på match 3, och där är det speciella förutsättningar. Det är alltså Sundsvall AFC Eskilstuna, och den spelas klockan 23.00 på lördag, Bobby. Mm. Ja, det är jäkligt speciellt alltså. Det är väl Sundsvall som vill få igång något jippo, vad jag har hört. En lördag klockan 11 på natten, eller på kvällen. Det ska bli intressant att se hur mycket folk som dyker upp alltså. Mm. Självklart är det Eskilstuna som skulle få åka på sig en sån här match. Jag har svårt att se att något annat lag i Allsvenskan hade gått med på det. Nej.
Men ja, det ska bli intressant. Det är ju en match man ändå vill se på något sjukt sätt. Ja, det är lite så La Liga feeling över det. Ja, det blir det när det är så jäkla sent. Ja, intressant. Har du spelat någon match så sent? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Det tror jag inte. Det låter ju märkligt det de gör. Men de har ju spelat på sina fem senaste hemmatcher. De bara spelar en hemmamatch i Sundsvall. Och så lägger man en sån här match klockan 23 för att få igång hela skiten. Ja. De är lite stukade med Hallenius. Jag sticker ändå ut hakan att tippa ett kryss. Jag tror att Eskilstuna, de är riktigt, riktigt, riktigt dåliga. Kan inte se att de förlorar den här matchen. Därför lägger jag ett kryss. Mm. Ja, Eskilstuna ligger ju sist i serien, har 0 poäng på bortaplan. Och nu har man sin nyckelspelare Nalic borta också på grund av skadad. Och nu med tanke på publikstödet, jag utgår från att det kommer vara lite mer publik i alla fall. Och framförallt så är det en väldigt viktig match för Sundsvall. De har gått rätt dåligt första delen av säsongen och det skiljer bara 4 poäng mellan lagen. Ja, så... och vem ska göra målen? Ja, det är ju en fråga nu. Omar Rydar är ju fortsatt skadad. Och Linus Hallenius borta nu då. Men jag är lite inne på samma spår som innan. Jag tycker att det är klassskillnad mellan lagen här och med hemmaplan. Och när man vet hur viktig matchen är så känns det som att Sundsvall kommer greja 3 poäng. Jag har till och med spikat den här matchen. Bobby, du har det här som din spik. Jag har det här som min spik, ja. Han är borta nu, Hallenius. Det är bara att gå vidare. De har en spelare i Wilson som är en intressant forward som kan få igång det. Får han en bra start här nu, och jag hoppas på att han får förtroendet och att han tar det. För att det är en bra forward som de har där. Han är lite ojämn, men han har ju högsta nivån. Precis. Ja, men det är ju det. Hans lägsta nivå är ju, kan ju vara helt horribel ibland. Men det där är sånt som, alltså, så här, som jag har sett många gånger. Känns som att man ser en forward som har varit lite så här, fan, det händer inte så mycket. Han gör 5 kassar per säsong och lite in och ut. Men sen helt plötsligt så får han en säsong när det bara allt stämmer. Så gör han 24 mål och så blir han såld någonstans. Ja, precis. Och här är ju möjligheten för honom. Ja. Verkligen. Hallenius var ju självskriven. Ja. Nu är han borta och nu är det liksom någon som ska fylla ut den skon. På något sätt lite samma spelartyp skulle jag säga. Ja. Jag vet inte, jag gillar ändå att han är rätt fysisk och kan ändå springa i djupled. Liksom. Ja, han har ju speeden. Mm. Hallenius är ju mer en klok target player som är rookie i straffområdet. Jo, så är det. Så att, nej, jag som sagt var ren spik här. Den här nattmatchen här nu med förhoppningsvis lite stöd från Sundsvalls publiken gör att de tar den här matchen. Men vi kan konstatera att det inte är något koncept som vi hoppas på att stanna. Nej, herregud. Det får räcka med det här alltså. Ja, jag fattar bara liksom ångesten med, om man gör en dålig match mot AFC Eskilstuna och publiken sitter här. Och... Med mat och uppladdning och allting, det är helt förrökt. Ja, men jag tänker på publiken. Om man ska komma hem klockan 2, frysa hicken av sig och torskat med 0-2 mot AFC Eskilstuna. Den är inte rolig alltså. Veckans spik, grabbar. Bobby, du spikar alltså Sundsvall. Limpan, du spikar FC Trollhättan mot Lunds BK. Som stort sett hela Sverige gör. Ja. Toppen mot botten, vad ska man mer säga? Lund är urusla. Trollhättan är ett bra fotbollslag. Det är ofta så när man möter ett lag som kommer backa hem. Att de orkar i första halvlek in i 60:e minuten. Så blir det 1-0 och 2-0. Jättespik självklart. Lite halvtråkig, men det här vinner de bara. Ja, nej, men alltså, vi har ju alla spikat den här matchen. Trollhättan ligger som sagt etta, delad med Skövde AIK. Lunds BK sist. Trollhättan har 5 raka vinster. Lunds BK var 3 poäng på 12 matcher. Det här, jag kan verkligen inte heller se att det här ska gå på något annat sätt. Jag är lite stressad där, för ni tog ju båda mina spikar där med Sundsvall och Trollhättan, så jag klev ju på Åtvidaberg. Ja, nej, men Åtvidaberg möter Kristianstad. Och det är två lag som kommer från varsin förlust, men dessförinnan har haft rätt fin form. Åtvidaberg ligger lite bättre till i tabellen. Och jag håller väl dem lite högre än vad jag gör just Kristianstad. Och
Jag tror helt enkelt att man vinner den här matchen. Man har kommit igång, man började säsongen katastrofalt. Och de flesta tänkte väl att nu är det ny säsong för Åtvidaberg, för det har det varit de senaste säsongerna. Men så har man sprattlat till liv och ja, man förlorade, jag tror det var mot Trollhättan där man torskade senast. Det var ett topplag i alla fall som man förlorade mot senast. Så det är liksom, jag tycker inte man ska dra för stora växlar av den förlusten. Man hade var inne på, man hade en fin streak innan och jag tror man studsar tillbaka nu och löser en ny tre poängare. Jag spelar faktiskt bara en singlet här. Det gör du också, Limpan. Ja, det gör jag också. Jag, precis, jag behöver inte tillägga någonting i din analys där. Den är klockren. Vi kliver in på skrallarna, Limpan. Där kliver du på ett toppmöte i Division 1, Linköping och Akropolis. Ja, jag har sett Linköping spela bland annat mot Sollentuna. De, det är ett fantastiskt fotbollslag. Det är som Norrköping. De spelar väldigt bra i Linköping och hemma är de väldigt bra. Akropolis kunde väl egentligen ingen se att de skulle gå så bra innan säsongen. Men de har storsatsat med allt det här att gå upp i högre divisioner och få tv-pengar och så vidare. Så att de har bränt på ordentligt. Det här är en svår match för Akropolis. Tar man den här, ja men då seglar man upp och går upp. Men jag tror de får jättesvårt här. Så att jag tror inte Akropolis vinner. Så jag garderar mig med ett kryss här. Vad ska man säga? Vi som är från Stockholm och som har mött Akropolis vet ju vilket duktigt lag det här är. Och det är kanske inte lika, har inte kanske en lika fet stadion som Linköping eller som Sandviken eller Umeå. De spelar på Spånga IP. Men jag har en jäkligt fin trupp och är jäkligt seriösa. De har många duktiga spelare som vi har nämnt förut. Nu har de alltså 7 raka vinster. Det ska bli väldigt intressant här. Det kan ju vara lite avgörande för säsongen också. Om det ska finnas en lucka mellan ettan, tvåan, ner mot trean, fyran och så vidare. Mm. För Linköping, det är rätt många poäng som skiljer Linköping och Akropolis. Akropolis har 7 raka vinster, inte en torsken. Så viktig match för Linköping samtidigt som Akropolis kanske kan så här slappna av lite med att de vet att man har ett försprång. Ja, men jag såg Akropolis och Sollentuna, de är vilket skickligt fotbollslag de är. Alltså Akropolis, det är inte konstigt att de ligger i topp. Men nu får man bekänna färg här, för de är lika bra i Linköping och det är en öppen match i mitt tycke. Ja, jag tror faktiskt mer på Akropolis med Skvalli. Bobby, du spelar att inget lag, eller att det inte blir oavgjort. Du tror att det blir 3 poäng åt något håll. Ja, här vill vi åka från båda lagen. Två spelskickliga lag. Jag har svårt att se att någon av de här lagen kommer vinna den här matchen. Frågan är bara vilket. Det ska bli intressant alltså. Jag har Akropolis som favorit i den här matchen. Jag har inte sett dem spela. Det ska jag inte ljuga om. Men jag har sett deras trupp. Deras trupp är ett starkt division 1-lag. Absolut. De har ju många, många kända namn om man säger så. Jag tror på Akropolis att de går hela vägen den här säsongen. De har haft många säsonger med otur när man har varit nära helt enkelt. Var det inte kvar förra året? Året innan tror jag var. Men man har ju varit i kval 2-3 gånger och torskat liksom mot Frej 2 gånger. Ja, vi går vidare. Bobby, du spelar Tvååker, att de ska vinna borta matchen mot Eskilsminne. Krislaget Eskilsminne. Ja, de hade ju stora förväntningar och de hade väl stora förhoppningar på sig själva att de skulle vara med och fighta sig på toppen. Har startat katastrofalt sett till deras trupp och hur många poäng de har lassat in. Tvååker har, det är 5 raka bortamatcher utan torsk. Tappat lite med Mattias Lindström, den gamla Helsingborg-spelaren som var coach där förra året. Och alla vet väl med hans energi och vad han kan erbjuda till bordet. Han är ju borta nu. Men han klev, det var innan säsongen? Ja, och det känns väl som om de har, jag vet inte, det tog väl en liten stund för Tvååker. För de var ju topplag förra året och var jäkligt starka förra året. Så att, nej, jag tror jag har Tvååker alltså, men Det är en, fan, vad har de? 20, hade de? De har 16 poäng. Ja, men i procent. Ja, förlåt. De står i 28%. Ja, herregud. De är bra på bortaplan. De är bättre på bortaplan då än vad de är på hemmaplan. Vilket är ganska ovanligt. Men jag tror inte de...
De förlorar nog inte denna matchen i alla fall. Det gör de inte. Nej, vi har faktiskt alla spelat kryss 2 på den här matchen. Men jag håller med. Eskilsminne klev inte säsongen med riktigt stora förhoppningar, men har vi floppat. Jag hoppas på två åker. Ska vi se vad jag tog för skrallar? Jo, just det, Oskarshamn. Spelare Oskarshamn vinner sin bortamatch mot Torns IF. Och ja, Oskarshamn, de har inte vunnit en bortamatch den här säsongen hittills. Men jag tror det är dags. Man vann senaste ligamatchen med 4-0, om jag inte minns fel. Jo, det gjorde de mot Lindome. Och sen så vann man Svenska Cupen tidigare veckan också. Man har fått lite positiva vindar och... Det är ett lag som ska ligga högre upp än vad de gör just nu. Vi kommer ihåg förra säsongen hur de var på mållinjen och med Varberg som leder Superettan nu. Då spelar man kval upp till Superettan med Torska då. Man vann första matchen mot Varberg med 4-2. Det kändes väl som det var klart. Släpper in 4-2 målet i 93 eller 94 minuterna och sånt där, men det kändes fortsatt helt klart. Så går ju Varberg och vinner med 2-0 på hemmaplan, som gör att de går vidare. Oskarshamn är ett topplag. Lite skador tyvärr på lite viktiga spelare har gjort att de har halkat efter i år. De kommer nog få det tufft. Jäkligt kul med speciellt Utsikten som ja, jag hade ju Assyriska BK förra året som tränare, och vi tränade på Rudalen. Alltid innan oss så tränade Utsikten. Jag är ju Stefan Rehn som är coach. Just det. Som är en härlig typ. Vi kan Limpan... Absolut, det är en fantastisk människa. Ja, jag är en faktiskt bra tränare också. Ja, jag hade han lite som tränare också förut. Han är jävligt härlig alltså. Så att, ja, jag håller mina tummar lite för Utsikten. De är med i toppen. En Trollhättan ser det. Ja, det är sjukt. De kom ändå från tvåan förra året. Ja. Men de har ju... Eller har, det vet jag inte längre. Men de har ju alltid haft backup av Saab tidigare som har dunkat in deg där. Så att de har väl byggt upp... De har väl byggt upp någonting bra, Trollhättan. Ja. Så skrällarna ser ut enligt följande att Limpan spelar Linköping, Bobby spelar Sundsvall och jag spelar Oskarshamn. Jag spelar två åker. Förlåt, du spelar två åker. Det var Sundsvall i spiken såklart. Visa raderna då. Ser ut enligt följande, ska vi se. Så är det som sagt, vi går emot oss. Vi går emot varandra rätt mycket i början. Bobby 1-2 på Östersund Göteborg. Limpan 1-X och jag kryss 2. Jag är så feg därför jag ska börja öppna kupongen med 3-X. Ja, det hade varit kaxigt. Ja, men... Perfekt. Ja. Jag skrev ju till innan att ingen kommer ihåg en förlorare. Nej, att det skulle chansa. Nej. Och då gjorde jag det också. Du gick emot mig. Ja. Ja. Nej, det ska bli intressant att se vem som tar hem det här nu. Alltså. Bobby, du har ju gått bäst av oss de senaste 25 veckorna. Eller du och Limpan, ni ligger på en samma poäng. En poäng skiljer, va? Eller, nej, är det ni har samma poäng och sen har jag en poäng sämre än er. Just det. Men totalen leder ju jag då, så det är jätteviktigt. Mm. Jag var ju klockren så länge det var Premier League. Ja, precis. Premier League och när det var lite franska och italienska. Så fort det har blivit de svenska matcherna på kupongen så har jag varit katastrof. Ja. Men den här veckan, det är jäklar. Ja, nej, men det är faktiskt jäkligt roligt för det är ju en del matcher som... alltså, är rätt ovissa. Alltså, det är såklart att de första tre matcherna som man det är allsvenskan, då tycker man att man ändå bara har lite koll. Men det är en skräpkupong utan dess like, eller? Men det är jäkligt, alltså de första tre matcherna är ovissa. De kan egentligen gå vilket håll som helst. Alltså, Östersund, Göteborg, titta bara på hur vi har fördelat tecknen här. Vi har alla spelat olika. Falkenberg, Elfsborg liksom. Falkenberg kan grisa till sig kanske en vinst, det vet man ju inte. Jag tror inte det, men det... Jag kan ju också se en kupong som inte blir en utdelning på 10 och 11 är rätt. Alltså det, ja, exakt. Om alla storlag vinner då. Ja, men det var ju lite som förra veckan när vi alla... Ja, men vi var 3 av 4 så fick 12. Bobby, du fick ju 10 rätt för fjärde gången i rad. Ja, det är som jag säger. Så få in med de svenska matcherna på kupongen så krigar man alltså. Ja. Nej, men... Och det var ju inte särskilt mycket utdelning efter 13-1. Så, men... Om vi har lite flyt med resultaten den här veckan så tror jag att det kan bli en riktigt bra utdelning. Faktiskt. I övrigt då, om vi ska avsluta lite. Två matcher, runda. Ja, som jag ser och jag vill se i Argentina ikväll och damerna på lördag. Det är de två matcherna jag verkligen ser fram emot. AIK Malmö då?
Ja, inte lika mycket som självklart kommer vilja se den, men inte som Argentina och svenska damerna, det måste jag säga. De går före AIK Malmö. Mm. Ja, men intressant. Även Häcken Hammarby, rätt fin match. Eller hur, Bobby? Vilken sa vi, Häcken? Hammarby. Ja, det är en cool match. Ja. Han var väldigt seger och optimistisk. Jag träffade Andreas Alm igår och pratade lite med han. Och han var väldigt segervis. De har något stort på gång där nere, tyckte han. Så att, han trodde att de kommer köra över Hammarby. Ja, jag gillar han. Han är fan. Jag tycker om att han har bra självförtroende och bra hyllar grabbarna och sådär. Och han sa ju i en intervju så här, hade vi vunnit sista matchen nu så hade jag sagt att vi är Sveriges bästa lag. Men nu vann vi inte den, då kan inte säga det. Han tycker verkligen det och verkligen litar på sina spelare. Det här blir en svår match för Hammarby faktiskt. Mm. Jag vill säga att vi är tillbaka i bild så att vi kan säga hejdå till allihopa. Glad sommar på er och hoppas att vi kan få en fin avslutning på Stryktipset den här helgen. Ja, absolut. Nu kämpar vi. Så syns vi efter sommaren allihopa. Ha det bra.